God morgon, onsdag den 26 februari, snart 8:45. Jag ska äta alldeles strax. Jag har ingen speciell aptit. Jag har ringt till den här kvinnan. Och jag ringde faktiskt då runt 8 strax avar. Och jag pratade in och sa vilka dagar hon kunde ringa. Och det är ju tisdag, torsdag efter 10:00 och mitt telefonnummer. Nu ska jag äta frukost. Så nu ligger det på hennes bord kan man väl säga. Och jag råkar säga hör av dig så fort du kan. Och ja, då kan man ju läsa lite mellan fingrarna när ska man ringa. Och jag vill ju att hon ska ringa dessa två dagarna. Och då är jag ju hemma och kan prata bättre än att jag ska springa som en skulladrötta ner på jobbet efter ett rum. Finns inget rum. Alltså liksom, jag måste ju kunna stänga in mig och kunna prata ostört. Och det är svårt på jobb. Jag har inte tillgång till det. Solen skiner, men natten har varit jättejobbig och jag vet inte hur många timmar jag har fått i natt. Så det har stormat rejält. Alltså det, att det finns några grenar kvar på det här trädet. Det är ju helt otroligt. Nu tar jag mig en pollentablett. Om det regnar så tar jag inte pollen för då är det så tungt i luften ändå. Så just nu, sen under sommarhalvåret får jag ju ta för att det är gärna tider. Men nu när solen är framme så är det pollen. Tablett. Jag har kallt kaffe för jag hinner inte koka. Jag har inget hushållspapper, det är helt slut. Jag tog det sista igår så jag får ha en sån ställe på bordet så jag inte smular ner. Ja, och så vill min kontaktperson, bion går idag som vi har, jag skulle nu ha för 2 veckor sedan. Den går idag, 3:30 tror jag det var. Ja, alltså jag är så förvirrad med tider och sånt, jag har kollat upp bussen men jag kommer faktiskt inte ihåg. Men i alla fall, jag ska kolla upp det igen. Jag ska känna efter hur jag mår till lunchen. Just nu, jag vill bara gråta blod. Alltså jag vill bara söra in ha. Alltså jag vill bara kollapsa. Jag vill bara gråta. Men jag vet inte varför jag inte kan. Yes, yes. Men i alla fall. Vi ses under dagen, ser vad som händer, om det blir någon bio eller inte. Jag vill men vill inte, men jag måste lyssna till min kropp. Jag är ledig imorgon så det är en bra dag, det är en riktigt bra dag. Och det är synd och sabba där faktiskt, för vi går ju nästan aldrig på bio. Yes, så ligger det till helt enkelt. Vi ses senare så får vi se vad som händer. Hej! Hemma. Klockan är 12:30. Jag slutar egentligen. Jag tror klockan är 12:30. Jag ska kolla. Skitsamma. Jag ska bara kolla klockan. 12:27. Så ja. Jag fick. Nej, jag hoppar den. Ett psykbryt när jag är på jobb. Alltså jag ser nästan ingenting igen mina glasögon. Har varit så fruktansvärt ledsen och arg och frustrerad. Ska jag säga er. Jag har ju inte tränat någonting denna vecka för jag har inte orkat psykiskt och fysiskt. Jag ville ha nudlar men har jag det? För det är lunchtid nu, jag vill ha någonting. Jag får återkomma. Så, nu har jag förberett. Vad blev det för något? Curry. Nudlar med currysmak. Men i alla fall. Jag pratade med min kontaktperson nere på jobb.
Och ville bara lätta på trycket om situationen mellan mig och min boendestadigare. Men hon börjar prata, kan du inte göra si, kan du inte göra så, bla bla, det ditten och dattan. Och hon till mig blandade in min kurator i det hela och liksom så här. Jag, först måste jag prata med den här personen på kommunhuset och prata med henne. Istället för att prata med någon annan och göra situationen sämre. Jag vill prova och prata med den kvinnan på kommunhusen först. För att göra rätt för mig. Och sen kan man liksom gå vidare med min kurator och alltså så här. Utav om det ska behövas, och jag hoppas inte att det gör det. Men, så jag fick ett psykbryt. Alltså deluxe. Alltså nej, jag blev skitförbannad. Jag blev jätteirriterad. Jag skrek. Chefen kom in. Och, alltså nej. Jag blev så arg. Så från det rummet vi satt i. Till arbetsrummet där mina grejer var. Det var folk som jag körde över och kände det som, alltså om de inte movade sig så hur vägen. Och kommer hem, är så fruktansvärt ledsen, vet inte alltså om jag får tillbaka andan. Försöker messa till min kontaktperson att hon ska ringa. Hon ringer omgående. Jag förklarar situationen. Det blir ingen bio idag. Jag är så trött. Jag är så ledsen emellanåt. Tillåter mig till att vara där. För att den här situationen med boendestöd. Alltså jag vet inte vad jag ska göra. Jag ringer. Ja, det är sjukt. Det är sinnessjukt. Jag vet inte exakt vad jag ska ta vägen någonstans. Jag vet inte. Jag vill ha min boendestöd kvar. Och jag ska ha henne kvar fram tills jag flyttar. Det är bara så. Jag får lov att ansöka och överklaga. Men jag tycker att det är så jävla onödigt att jag ska behöva göra det på grund av min situation. Liksom. Jag pratar med min boendestödjare nu också om situationen av att jag blev så frustrerad över att jag pratade med min kontaktperson nere på jobb. För att jag ville inte ha den här prediken. Jag ville inte att hon skulle börja prata som hon gjorde och så här. Nu kokar jag mitt vatten. Jag kom faktiskt tillbaka. Tillbaka. Vatten. Höll på att redigera lite lätt. Jag måste inte ta huvudvärkstablett för jag har sån sprängande huvudvärk efter att jag har grattit så mycket idag. Men jag får dricka istället och se om det hjälper. Alltså, nu önskar jag faktiskt att jag hade orkat gå ner och träna. Men då känner jag att jag bara tvingar mig själv till någonting och det är så onödigt ont. Men jag vill försöka komma ner till träningen på fredag. Det är mitt mål. Nu när jag ändå har pratat in till den här personen. Jag kopplar. Synkade min. Vad fel tumme. Låt att jag inte tittar in i kameran. Ah. Så. Min klocka. Till appen. Jag ska kolla. Jag kommer inte exakt ihåg hur många timmar djup som jag fick. Det står här. 3 timmar och 40 minuter. Och jag brukar ju annars få normalt 2 timmars djup som. Så det är så nice. Jag ska trycka igång tvn. Jag ska redigera. Jag ska fixa till mina naglar. För det är dags för de här på gussan då. Hela tiden nu. Måste jag ta sån stärkningsmedel på. Så nu är det dags för det där liksom. Så jag ska ta den. Det är fel nagellack i den här. Men jag tyckte den var så satt. Så jag vill inte stänga den.
Och den får ta bort det gamla och så får jag tvätta händerna innan. Lite sådär. Oh, hej, tjusa nu. Men jag ska sätta mig och redigera. Sen ska jag klicka igång tvn när jag behöver vänta helt enkelt. Men det blir köttbullar med snabba kronor idag. För jag känner mig så ledsen och tycker synd om mig själv. Och you name it. Så det blir det idag. Så jag avslutar här och nu. Det blir riktigt bra. Jag fick ju min hub. Den här extra pengen vi får genom daglig verksamhet för att vi är där. Jag hade räknat med 200 kronor utöver försäkringskassan. Jag fick 400. Alltså jag blev så bara, va? De måste ha räknat fel. Eller så är de lite snällare mot till mig än... alltså liksom, jag vet inte hur, men de 200 kronorna extra utöver, alltså... Det är skitbra. Det behövs verkligen. Det går ju till lunch. Så istället för 50 kronor i veckan utöver matpengarna så blir det 100 kronor plus matpengar. Så det är skitnice. Så istället för 500 så har jag 600. Jätteskönt. Vi ses imorgon. Jag säger ha en skön eftermiddag kväll. Så ska jag göra bästa av situationen. Hej! God lunch. Det är torsdag den 27 februari. Klockan är 11.40, så 20:12. Jag har tvättat färdigt. Jag ska lufttorka här hemma, men jag har inte hängt upp det nu för jag har inte orkat. Jag är glad av att jag har tvättat tvätten. Jag mår ju inte bra i mitt psyke än. Jag gör ju inte det på grund av situationen. Men hon ringde faktiskt idag. Det var så jävla skönt. Men den här kvinnan på kommunhuset. Jag vet vad hon heter nu. Men jag vill inte ge henne namn. Jag vill inte hänga ut någon. Som det svarta fåret. Och hon gör ju bara vad hon får lov att göra överlag. Men i alla fall, vi har pratat nu, jag börjar tjuta i örat på henne, alltså börjar gråta. För att jag känner, som jag sagt tidigare, jag vill inte avsluta min boendestad överhuvudtaget. Jag vill inte göra det. Jag har behov till henne och så här. Men så vill hon veta hur mycket vi... träffar, så mycket vi pratar och så här. Och sen börjar hon prata om min kurator, hur mycket jag träffar henne. Och försökte vrida så att jag kunde ta det med henne till exempel. Men det går inte. Och jag vill det inte. Och det förklarar jag för henne så gott jag kunde. Och sen har jag ju en kontaktperson också. Och då försökte hon att jag skulle lägga det på henne. Och det är inte så schysst. Alltså liksom, jag pratar med henne som en vän. Om det är så att jag vill prata med henne om en situation så gör jag det. Hon hjälper inte mig med att bara till att lyssna. Och det är jättemycket. Men ibland behöver man någon som... kanske diskuterar saker och ting med mig. Och det gör inte min kontaktperson. Och det är inte hennes jobb. Och det vet jag. Men det är ju min boendestadigas jobb till en viss gräns. Så jag har ju lite olika personer i mitt liv. På ett eller annat sätt. På olika sätt. Och jag tycker det är jätteskönt. Och sen blev det ju lite så att när så sa hon i luren, ja men sen när du flyttar kan ju inte följa med. Alltså hon blev ju lite så, nej men det är ett annat steg. Det är en annan situation. Nu är jag här. Jag behöver boendestad. Jag behöver måbolla med mitt liv. Vad som händer på DV. Om det liksom, eller ja, och...
Om det händer någonting där, hur ska jag göra denna situationen? Det kan jag inte göra med min kurator på samma sätt. För hon är inte... nej, nej, alltså det är liksom... Och sen... Och jag kände att det inte gick så bra. Jag kände liksom... ska jag behöva träffa min boendestadgare så mer, så får jag göra det. Bara för att. Och inte för att jag behöver det, bara för att. Så fan. Om det ska vara så. I alla fall, jag ringde upp min boendestadgare. Berätta att vi har pratat, hon och jag, på kommunhuset. Och jag försökte förklara för hon på kommunhuset gott jag kunde. Och det är skitsvårt. Det är jättesvårt. Så jag... men nu vet jag min boendestadgare att... att jag har ringt och så sa hon... ja, jag har hon på kommunhuset. Så hon sa att jag har noterat vad vi har pratat om. Nu ska jag gå vidare med detta med någon annan. Och det sa jag till min boendestadgare. Och så som, vem är det då? Ja, det vet jag inte. Hon skulle bara gå vidare med den här informationen till någon. Alltså, nej. Jag ska äta lunch nu. Jag har... någon typ av äggröra med saltpeppar och grillkrydda och lök, vitlökspulver. Ingenting mer. Jag ska knäcka bröd till. Jag har smör. Ska äta nu. Titta lite på den. Sen ska jag duscha och lägga mig ner i minst 2 timmar. Minst 2 timmar. Jag vet inte vad jag ska ha äta idag. Jag ska kolla det innan jag går och lägger mig. Om det är någonting jag måste ta ut och tina upp under den här tiden fram tills jag ska laga mat. Men jag känner liksom bara så att jag vill inte äta längre. Jag äter bara för att äta. Alltså just nu, jag äter inte för att det är gott. Jag har ingen inspiration, ingenting. Jag bara har det så lätt som möjligt. Vi ses imorgon med en ny uppdatering. Det händer inte mer idag. Jag ska bara hänga upp min tvätt senare. Så, men det är skönt att hon ringde nu, hon på kommunhuset. Det är jätteskönt. Så slapp jag vänta inför nästa vecka, men det känns inte okej. Okay. Så beslutet är fram till april månad. Men vad händer sen då? Alltså allvarligt, vad händer sen? Och jag kommer inte kunna få en lägenhet till april månad. Och jag kan inte flytta innan april månad. Så snabbt går det inte. Jag önskar att du gjorde det. Men det gör den där. Vi ses imorgon. Ha en bra torsdag. Solen skiner. Njut av det. Jag kommer tyvärr inte kunna göra det. Mitt huvud sprängs snart utav huvudvärk. Jag måste snart lägga mig ner. Vi ses imorgon. Ha en bra dag.